den här uppgiften ska vi beräkna Linus genomsnittliga tillväxthastighet från 1 till 2. Och den här genomsnittliga tillväxthastigheten, den räknar vi som förändring i Y-led, hans längd, delat med förändringen i ålder, delta X. Alltså förändring i längd delat med förändring i ålder. Och i vårt fall så kan vi räkna det här, vi kan skriva lika med, vi kan räkna det här som y2 minus y1, x2 minus x1, sådär. Så vi tar alltså det från ett år till två år. Så vårat värde 2 då, y2, x2, det är den, de här värdena, och det där är värdet 1. Så vi tar y-värdet i punkten 2 som är då 89, subtraherat med y-värdet där som är 77. Åldern här som är 2 minus åldern där som är 1. Och så sen får vi räkna det här. 89 subtraherat med 77, vad blir det? 77, 87, 88, 89, det här blir 12. 2 minus 1, det är 1. Så 12 delat med 1, det är 12 centimeter per år. Så svar, det blir de här 12 centimeter per år.